Nej, men god dag, hjärtligt välkommen ska du vara till kursen Spelutveckling i 3D-miljö, eller som vi populärt brukar säga SUV 100. Jag heter Christian och tillsammans med min kära kollega Leo Lagervall ska vi göra det bästa vi kan för att du får en så bra tid som möjligt på den här kursen. Både jag och Leo är inblandade i massa kurser, men det här är den absolut roligaste. Och det säger jag inte om alla kurser, och inte Leo heller, det är jag säker på. I den här kursen så ska vi lära oss att göra spel, och vi ska förstå det mångfacetterade i att vara spelutvecklare. Det här är en grundkurs i spelutveckling där vi ska få känna på lite grann alla senses som är involverade när vi gör spel. Vi har hela den grafiska biten med vad vi vill leverera. Vi har hela den auditiva delen med vad vi hör och så vidare och så vidare. Det är väldigt mångfacetterat att göra spel, och det är väl en av de sakerna som jag hoppas att ni kommer att ha lagt märke till när vi är klara med den här kursen. Innehållet i den här kursen, vi har tre stora delar som vi går igenom. Vi går igenom 3D-grafik och hur man använder 3D-grafik. Vi kommer som punkt nummer två här och titta på hur gör vi för att ta fram 3D-spel, och den absolut stora klumpen i kursen handlar om just framtagandet av 3D-spel. Vi kommer att stöta på lite grann vad det gäller kollisionshantering, och då kan man ju undra sig, för det är ganska många som läser den här kursen som inte tycker det är lika fantastiskt roligt att programmera som jag gör. Så jag gör som så istället, för ni kommer att programmera. Jag är ledsen eller glad att säga det, men ni kommer att göra det. Men vi gör det på ett lite annat sätt. Vi kommer att lägga upp det lite annorlunda. Med kollisionshantering så betyder det när två saker träffar varandra. Till exempel, om vi tar något enkelt, så låt oss säga att jag är i ett spel och jag kommer nära en dörr. Då ska dörren öppnas. Det är ju ganska vanligt att dörrar öppnas när man på något sätt interagerar med dörren eller går innanför ett område eller någonting sånt där. En kollisionshantering i det fallet skulle då innebära att vi har en kollision mellan spelaren och ytan som öppnar dörren. För att hantera den här kollisionen som då blir mellan spelaren och ytan som öppnar dörren är att säga till dörren att öppna sig. Det där gör vi med programkod. Så vi kommer inte att skriva mycket programkod i den här kursen. Lite grann kommer det att bli. Fokus på den här kursen är definitivt inte programmering, även om vi måhända använder programmering till att lösa vissa saker, så är det inte programmeringen i sig vi är ute efter. Vi är ute efter att göra spel. Så, hoppas att jag har förklarat lite grann vad det där kan hantera. Kanske ska dörren bli grön när vi hoppar in i den. Kanske ska någonting annat hända med dörren. Kanske ska det vara ett ljud. I sådana fall så lägger vi på när dörren öppnas, så säger vi till det här ljud, spela upp dig. Den här dörren, ändra till den här färgen. Den här programkoden, ändra dörrens position och så vidare. Lite sådär kommer vi att programmera i den här kursen. Men som sagt, det blir inte mycket programmering. Men det kommer att bli lite grann i alla fall. Så att ni är beredda på det. Så! Vilka grejer är det då som finns med i den här kursen? Vi har 8 moduler i kursen. Vi börjar med att jag tar er på en liten rundvandring runt i Unity. Visar var alla knappar och spakar finns någonstans. Lite grann vad man kan göra, och så gör jag ett par små exempel också. Sedan så ska vi göra ett litet enkelt spel. Det här spelet, det här lilla enkla spelet, kallar vi för Rollerball. Det är även det som är den första inlämningen på den här kursen. Så jag håller dig i handen under hela vägen på inlämningsuppgift 1. Det känns väl bra? Ja, det tycker jag.
Sådär, sen så kommer Leo att prata med er om hur man gör objekt i Maya. För ett spel blir ju ganska ointressant om det inte finns några 3D-objekt i spelet. Så Leo kommer att hjälpa till och lära er hur man gör 3D-objekt och sådär. Nummer 4, där kommer jag tillbaka och pratar om hur vi gör saker i scenen. Hur gör man för att måla terränger? Hur målar man träd? Assets, vad är det för någonting? Och hur kan man importera assets och så vidare? Sånt kommer jag gå igenom i den där. Modul nummer 5 är tillägnad 2D-tekniker. Naturligtvis kan vi använda Unity för att göra både 3D-spel och 2D-spel. Och i den här modulen så är det då fokus på 2D-spel. Modulen efter det, nummer 6, då är vi tillbaka i 3D-världen och ska titta på olika saker man kan göra med just 3D och Unity. Modul nummer 7, där går jag igenom lite olika specialeffekter som vi kan hålla på med. Om någonting ska explodera kan det väl låta ordentligt. Vi går igenom det så kallade partikelsystemet i Unity för att på något sätt spruta lite partiklar för att ge ytterligare effekt och saker och ting. Kursen avrundas med att Leo pratar med er igen om den här gången hur man animerar saker och ting. Och om ni känner att det här är för lite, om ni vill ha mer, så har jag en liten DVD-bonus till er. Det hette DVD på den tiden jag var ung, om ni undrar, om ni aldrig har sett en sån skiva förut. DVD-bonusen som blir att om man känner sig ohyggligt osäker på vad programmering är för någonting, så har jag gjort en liten halvkurs, kan man nästan säga, som ligger tillsammans med den här. Det står extra material eller någonting sånt där. Jag har gjort i alla fall massvis med olika saker i C-sharp, så om man vill så kan man då gå igenom det här för att titta om det skulle behövas mot förmodan vad en loop är för någonting och hur man gör det. Så det är som en grundläggande programmeringskurs och vi använder C-sharp i den där. C-sharp är för övrigt språket som ni kommer att använda er av genom hela kursen, därför att i Unity när man hanterar kollisioner så skriver man programkod för det och den programkoden gör man i just C-sharp. Så där. Schema i den här kursen. Vi har ett schema med, vad ska man säga, rekommenderade tider kan vi nästan kalla det. Schemat fungerar på det sättet att kursen i sig är indelad i ett visst antal moduler eller delar kan vi säga. När du börjar kursen så är den första delen upplåst. Första delen innehåller lite föreläsningsfilmer och sådana där saker och sen så innehåller den en inlämningsuppgift. När du har gjort inlämningsuppgiften så lämnar du in den. Vi kollar på den, säger att wow, det här var jättebra. Och då får du godkänt på den här inlämningsuppgiften. När du får det här godkänt, då öppnas automatiskt del 2 i kursen som innehåller lite föreläsningsfilm och en modul som är en inlämning. Och när inlämningen är kollad av oss och vi har satt okej på den så öppnas den tredje delen i kursen. Så det är helt enkelt du som bestämmer takten som den här kursen går i. Om du vill vara toksnabb så kan du sätta igång och jättemycket göra redan nu. Därför att modulerna kommer att hela tiden öppnas upp i den takt som du lämnar in. Så det finns inget, jag har inget schema som säger att den och den dagen ska en viss modul bli öppnad eller sådär. Utan det är du som bestämmer det. Du bestämmer takten helt enkelt på den här kursen. Sen så finns det schemaposter där det står att det är inlämning av nummer 3 säger vi. Men se det där bara som rekommenderade tillfällen. Om du lämnar in en inlämningsuppgift ungefär i tiden omkring
där det står i schemat så vet du att du ligger rätt till i tiden. Jag har inte ens möjlighet att öppna upp någonting än, därför att det är bara du som kan göra det när du har klarat uppgifter. Vi kommer på den här kursen att ha det som jag kallar för kurshäng. Kurshäng är lite, frågelådan är öppen så ni kommer in i Zoom och ställer era frågor. Har ni inga frågor får ni gärna komma in ändå och prata om vädret i Oskarshamn eller månlandningen eller något annat det ni önskar. Bara för att komma och umgås lite grann eller för den sakens skull få svar på någonting som man undrar om. Dessa handledningstillfällen eller kurshäng som jag väljer att kalla det, de står däremot i schemat för de är på riktigt så att säga, de är live. Jag brukar köra de här kurshängerna på tisdagar och torsdagar klockan 11-12. Och sedan så har vi på tisdag även en kvällspass också. Kan det vara så att någon av er eller några av er har jobb eller någonting sånt där. Eller bor i någon konstig tidszon eller vad vet jag. Det finns i alla fall kvällstider också för de som önskar det. Det finns ett schema på Canva-sidan så kika gärna på schemat så får du reda på lite mer precis när handledningstillfällen och sånt där är. Så, i den här kursen så är det tre stycken uppgifter som man ska göra. Den första uppgiften, det var den där jag håller dig i handen och man ska göra ett spel som heter Rollerball. Den första och en halvonde inlämningsuppgiften är en inlämningsuppgift till Leo. Leo vill att du gör en inlämningsuppgift i 3D. Och Leo kommer att meddela mycket tydligare än vad jag kommer att göra vad det är för någonting den där ska handla om. Andra inlämningsuppgiften i kursen är ett spel som heter Bouncing Ball. Tredje inlämningsuppgiften är den sista och då ska ni göra ett bilspel. På de här tre spelinlämningarna så kan man få U eller G eller VG i resultat på dem. När du har gjort klart den här kursen så kommer ditt betyg att bli UG eller VG. Och vad det gäller VG så är det 2 av 3 som gäller. Det vill säga om du har fått VG på inlämningsuppgift nummer 1 och 3. Då har du alltså 2 stycken VG och då får du VG i slutbetyg på den här kursen. Har du G på alla utom Bouncing Ball så får du ett G i slutbetyg. Så 2 av 3 är det som gäller för examinationsuppgifterna och vad man får för betyg i slutändan utav kursen. Tror inte det är någonting mer om det där. Om ni undrar hur i hela världen ser en sån här inlämningsuppgift ut när den är klar, jag kan hjälpa dig med det. Under varje inlämningsuppgift så har jag gjort en liten YouTube-klipp som ligger där. Jag har tagit några inlämningar från studenter som har läst den här kursen tidigare år och klippt ihop det där lite grann. Så det kommer en film som ligger med var respektive inlämning där du kan se vad tidigare studenter har gjort på den här kursen. Och när jag valde ut några klipp att visa er så har jag inte valt ut de absolut bästa. Jag har valt ut de som är bra inlämningar men inte fantastiska. Jag vill inte skrämma er för det har kommit en del fantastiska inlämningar under åren som jag har kört den här kursen. Jag vill inte skrämma er med sådana fantastiska. Och ja, nog om det helt enkelt. Så, nu hoppar vi vidare. Kurslitteratur på den här. Ja, vi har ingen kurslitteratur. Det finns en kursbok. Om du känner att det är för lite vikt i din bokhylla så varför inte köpa den där boken? Köp 2, dubbelt så mycket vikt. Casey Hardman har gjort en helt okej bok om spelutveckling i Unity.
Den boken hade jag, den är ganska så ny. Den är ganska så bra. Jag tyckte den var helt okej faktiskt, den boken också. Annars är den normalt sett lite bökig tycker jag. Hitta bra kursböcker till den här kursen. Men den här boken, den stämmer ganska väl överens. Framför allt, kära ni, så är det föreläsningsfilmerna och den outtömliga källan YouTube som hjälper oss att klara av den här kursen. Ni kommer att ha mängder i föreläsningsfilmer på den här kursen, så jag tror att de innehåller svaren på det mesta ni kommer att stöta på. Och är det något annat så har vi kurshängarna och tänk på allt. Vad bra! Så, programvara är den här kursen. Är det någonting som jag är smånoga med så är det att ingen student ska någonsin behöva betala för en programvara på en kurs som jag är inblandad i. Och den här kursen är inget undantag heller. Inga programvaror som vi använder på den här kursen kostar någonting. Antingen är programvarorna fria eller så är de gratis. Det är de två varianterna som jag tycker är okej. Vi kommer att använda oss av först och främst Unity för att göra våra spel. Unity är ett fantastiskt bra program som du helt enkelt bygger dina spel. Du drar in alla dina assets och bygger ett spel ut efter det. Vad gäller assets då, så assets kan ju vara olika former av ljud, och vad det gäller ljud så kan jag väl börja med att säga att det är ganska lite ljudmanipulation i den här kursen rakt upp och ner. Men skulle det behövas så är det i alla fall programmet Audacity som jag använder i mina små demonstrationer av att hantera ljudfiler. Grafiska komponenter vill man ju naturligtvis ha i ett spel. I alla exempel så visar jag hur man gör det där i ett program som heter GIMP, GNU Image Manipulation Program. Det är fri licens på den och den finns för Windows, Mac och Linux. Är det så att man har en licens på Photoshop eller något annat pixelverktyg och känner sig bekväm med det, så gör alla saker som har med pixelpryttlar att göra i det grafikprogrammet som du är bekväm med. Du behöver absolut inte köpa något Photoshop för den här kursen. Vill du å andra sidan köpa Photoshop så kommer jag inte stå i vägen. Jag bryr mig inte ett skvatt om vilket grafikprogram du har använt för att göra dina bilder i. Inte det minsta. Ta det programmet som du är bekväm med. Jag kommer att köra mina demos i GIMP på grund av att det är fri programvara. Om du har något annat grafikprogram som du föredrar, använd det. 3D-objekt kommer vi att använda oss av Maya för att tillverka. Maya har en studentversion, en studentlicens. Om man säger att man går på den här högskolan så får du en licens som gäller i, det brukar vara 3 år. Maya är ett extremt kompetent grafikprogram som gör framförallt 3D, och det är de facto standarden bland 3D-program. Om det är så att du har använt Blender i 100 år och du kan alla rattar i Blender, gör dina 3D-pryttlar i Blender då. Jag bryr mig inte om, som sagt, vilket 3D-program du har använt dig av. Jag vet att Leo är lite petigare på vilket 3D-program man använder sig av. Vad det gäller 3D-inlämningen så är det väl ganska bra att göra den i Maya. Men Leo vet mer om det där. Så, nu har jag sagt det där om programvaror i kursen också. Jag måste säga att jag är ganska glad över att kunna erbjuda en sån här kurs till dig som innehåller så mycket stora programvaror och ingen av dem kostar pengar. Det tycker jag är kul i alla fall. Kurshängarna, ja. På kurshängarna så föredrar jag absolut webbkamera på. Jag föredrar absolut också headset så att man kan prata med varandra.
Jag tror att 1984 tillverkades den sista datorn utan webbkamera, så du har säkert en någonstans. Annars så har vi alltid mobiltelefoner. Om du verkligen inte vill så måste man inte ha på kameran såklart. Man är välkommen på kursgängen i alla fall. Men det är alltid roligt att prata med folk som man kan se, tycker jag. Handledning via chatt och tangentbord tycker jag är extremt tråkigt, så jag gillar att prata med folk. Ni är jättevälkomna till kursgängarna. Vi brukar ha kul. Så där, jag tänkte bara säga ett par ord om Unity och versioner. Fytt i rackan. Unity finns i ungefär 6000 versioner. Alltså inte 6000 tillverkare, utan Unity i sig gör 6000 versioner. När jag spelar in mina filmer så använder jag en viss version av Unity. Det händer ibland att någonting ändrar sig. Någonting ser annorlunda ut eller någonting funkar på ett annat sätt. När det händer, det är inte ofta, men när det händer så spelar jag in en extra film om just den där delen och visar att så här funkar det idag. För det mesta så brukar det se ut och funka som det alltid har gjort, men i de fallen där det ändras så har jag spelat in en ny om just den där lilla grejen, bara så att ni är med på det. Sen när ni väljer att installera Unity så finns det, ni kommer att märka, det finns många olika versioner att välja på. Ofta så finns det en version som heter bla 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 LTS. Det står för Long Time Support. Den tycker jag är den version som är bra att installera. Det är den absolut stabilaste utgåvan av Unity och det är den som de har stöd för under lång tid framöver. Stöter du på problem så är det absolut störst chans att du hittar svaret i någon Reddit-tråd någonstans, och då är det antagligen long-term support-versionen som de pratar om. Sen så finns det nyare versioner av Unity, men long-term supporten brukar inte ligga långt efter tidsmässigt. Och definitivt inte långt efter funktionsmässigt. Så long-term supporten är ett ganska bra val, tycker jag, vad det gäller Unity. Sedan kan man väl rent generellt säga att när det gäller inlämningar i kursen så era körbara spel, de vill jag inte ha. Det står under inlämningen också, men de körbara spelarna vill jag inte ha in. Jag vill ha in ert projekt utan mappen som innehåller det körbara spelet. Jag lovar att jag kommer att starta igång och köra alla spel som jag får in. Det här är den roligaste kursen jag har att rätta. Ni brukar vara 50-60 stycken som läser den här kursen. Och det är 3 inlämningar som jag rättar. Så det blir över 100 spel som jag får sätta tänderna i. Det här är den roligaste kursen att rätta som jag har. Jag kan inte komma på det jag har glömt, vilket säkert är en del saker, men eftersom jag inte kommer på det så så får vi sluta nu. Jag heter Christian och tillsammans med Leo så kommer vi att ge hjärnet för att du ska få en så bra kurs som möjligt. De här spelarna som du ska lämna in, man kan ju ställa sig frågan, hur får jag VG på en inlämning? Ihop med varje spel, varje inlämning som ska in, så finns det vissa grundkrav. Det här ska liksom funka. Sedan så finns det extra uppgifter till varje spel också. Om man har gjort alla de extra grejerna, då har man, vad ska vi säga, ökat chansen ordentligt att få ett VG. Men det är absolut ingen garanti för det. Jag vill se att ni påvisar en djupare förståelse när ni lämnar in era grejer. Det är framförallt den här djupare förståelsen jag är ute efter. Ni kanske ställer er frågan, vad i hela världen är det för någonting då? Ja, om ni vad ska vi säga? Om ni ser 2 stycken spel så är det ganska lätt att avgöra, är det här ett G-spel eller ett VG-spel? Hade ni köpt det själva? Liksom, man kan ställa ribban där också. Jag vill se att ni har lagt in ert hjärta i det här spelet. Och ser jag det,
då blir jag så glad. Och det brukar synas i betyget också. Så där, jag tror jag har förklarat i alla fall lite grann om ungefär hur kursen kommer att funka. Ha det nu så jättegott och lycka till. Och först gör vi spelet och sen så förbättrar vi och förbättrar vi och förbättrar vi. Det är en kreativ och iterativ process för att komma fram till det man är nöjd med så att man lämnar in det. Tack så mycket för mig. Ha en god dag. Hej på sig.